Hej, Sandy här. Jag står med halsfluss utanför Kallis. Det har precis dragit igång här, så innan vi går in och kollar läget med alla som vaskar champagne och sådär, så tänkte jag att vi ska kolla läget utanför Kallis här, där det bubblar upp folk i nakna överkroppar. Sånt som jag gillar allra bäst. Jag har hittat värsta nakna killgänget här. Hallå, hallå. Är ni taggade inför Kallis? 100%. Eller sitter ni här, erkänn, för att se vem av tjejerna ni ska haffa? Vad säger du? Nej, riktigt så är det inte. Det är bra väder, fin strand, vi behöver sola lite. Ja, ni är lite bleka. Ja, där han, ja, han är lite röd lätt, så det är inte så lätt för honom. Killarna där borta, du har trott att de är sugna på att haffa er. Han är blont där långt, men ganska snygg. Ja, jo, varför inte? Det roliga är att vi precis snackade om att han var snygg. Och så bara kommer du och frågar. Wing woman nummer ett. Som ni hör är en väldigt brunstig stämning här ute utanför Kallis. Jag blir typ brunstig. Hej, det är första gången du är här. Nej, jag var här förra året. Oj, berätta, då har du säkert massa historier från förra året. De historierna får inte berättas. De killarna vi snackar om, de är backslick och korta och pappas kort. Kolla här borta. Ja då, det är första gången för oss alla. Oj, då är förväntningarna här uppe. De är väldigt... Alltså du, de är högre än där uppe. De är i himlen. Det ska bli kul att se Otto snart faktiskt. Det ska det bli. Under ditt gig, sista låten, Håkan, klimax, så började det brinna. Ja. Ovanför scenen. Men det var ju tecken, såklart. Måste varit. Okej, på vad då? Liksom, det stod gnister. Ja. Det är såklart. Vad dricker man här då? Så det är Visbyöl, det är fan med bra. Men sen är det bara att säga till bartender, surprise me, och det blir bra. Jag har letat förgäves, jag hittar inte crème eller crème. Sandy, har du hittat dem? Vi letar efter killar med rosa skjortor och lite så här backslick hår. Här är ni ju. Ja, det är bra, det är bra. Blir det haff på G eller? Självklart, alltid. Ser ni fram emot någon artist som ska spela? Nalsot och Nalsot blir fet. Det här är ett urballningsställe som vi har märkt redan. Men jag känner att vi ändå här jobbar lite, så att vi låter de andra balla ur. Och så får vi ta hand om resterna typ. Vi kan göra det sen när vi har jobbat klart. Ja, exakt. Ja, ja. Exakt. Jag tror första året då gick jag ut med en kaffekanna. Ja, det gjorde du. Ja. Det var nice. Men så att vi kanske ballar ur efter liksom. Vem här vill du ha så fixar jag haft? Ta! Jag har en kompis som tycker du är jättesöt. Det är jättekul. Är det kul? Är du singel? Ja, jag är singel. Kom, följ med mig här. Hallå, hallå. Är ni trevlig? Absolut, det har vi. Det är nämligen så här att vi letar efter bästa raggningsrepliken. Aj då. Är det några på lager? Alltså jag är lite ringrostig eftersom jag är här med min tjej. Så att, men jag tror att det finns ett hel del, om ni då är grabbar då, ni är ute efter Ragnarsbricken. En hel del grabbar här som kommer fälla jävligt bra kommentarer. Kolla med de här killarna, tjena! Nej, jag vill fan inte... Du! Sandy, jag tror att vi går vidare från det här havet. Det börjar bli lite obehagligt. Hur mycket är du på kontot då? Är inte tillräckligt för den här festen tror jag, eller sen? I alla fall våga gå fram och säga tja. Ja, men exakt. Slå ett slag för alla som raggar ändå. Det är nice. Ja, exakt. Ragga är bra. Men ragga på rätt sätt alltså, alla män. Energies festivalsommar presenteras av Bic Rakhyvlar. How you doing?